Father, Father, Father. Oh, we praise you. Holy Spirit, we just invite you right now. Come, Holy Spirit, over us. Come over us right now in Jesus' name. Oh, we invite you, Holy Spirit. And Lord, we pray that you will come and reveal the Father to us today. The love of the Father for us, Lord. Because you are a good, good Father for us. Oh, we praise you, Holy Father. Oh, we lift you, Father. Oh, we come before you right now. Oh, we bow down before you right now to worship you, Father. Oh, we see you seated on the throne. Oh, we see you seated on the throne. Our Father. Oh, we cry out to you, Father. Oh, hallelujah, Jesus. Glory and Marcelleia. Oh, Father, Father. Glory and Marcelleia. Oh, hallelujah. Glory and Marcelleia. Holy Spirit. Helige Ande. We just open our hearts this morning. Vi bara öppnar våra hjärtan den här morgonen. To receive a new level of hope in our hearts. För att ta emot en ny nivå av hopp i våra hjärtan. You are the God of hope. Du är hoppets Gud. And you are God of the future. Och du är framtidens Gud. So we, Holy Spirit, we just ask. Så Helige Ande, vi bara ber dig. Lift up the level in our hearts today. Lyft nivån i våra hjärtan. Lift up the level of hope in our hearts today. Lyft nivån av hopp i våra hjärtan. Thank that there is a bright future for us. Tack att det finns en ljus framtid för oss. Thank you, Lord, that you are our hope. Tack att du är vårt hopp. So come, Holy Spirit, so we come, pray. Så kom, Helige Ande, vi ber. In Jesus' name. I Jesu namn. Amen. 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 Hallelujah. Please be seated. Hallelujah. Varsågod och sitt. Thank you, worship team. Tack, Lås och teamet. So awesome. Ni är så fantastiska. It's very, very great joy to be here today. Det är en stor glädje att få vara här idag. And it's always an honor to preach here, of course. Det är alltid en ära att få predika här, såklart. But I'm especially very, very happy. Men jag är faktiskt väldigt, väldigt glad. That my new book has come out now. Att min nya bok har kommit ut nu. And it's been a process of many years. Och det har varit en process under flera, flera år. And I'm very personal and very open with it. So I'm a little bit scared about it. Och jag är väldigt personlig och öppen med det, så jag är lite rädd för det här. But I hope you will get it today. Men jag hoppas att du köper den idag. And because we are a church family. För vi är en kyrkofamilj. So I thought this morning I could share some thoughts out of the book to you today. Så jag tänkte den här morgonen att jag kunde dela några tankar från boken med dig. And these are some thoughts that I've been sharing to Pastor Joachim, actually. Det här är några tankar som jag delat med Pastor Joachim faktiskt. And especially now that we were traveling 2 weeks ago in India for many days. Speciellt nu när vi reste i Indien för några dagar. We had a lot of time to talk. Vi hade mycket tid att prata med varandra. And I shared my thoughts to him that I'm planning to share to you this morning. Och jag delade de tankarna med honom som jag tänker dela med dig idag. And he was just encouraging and saying, preach boldly. Och han bara uppmuntrade mig att predika frimodigt. So thanks for the tip, Pastor. I'm trying. Så tack for rådet, Pastor. Jag ska försöka mitt bästa. I really, my prayer this morning is that we can lift the level of hope in our hearts. Min bön den här morgonen att vi ska få höja nivån av hoppet i våra hjärtan den här morgonen. But I must say that I feel the most happiest guy there is. Men jag måste säga att jag känner mig som den lyckligaste mannen som finns. And it has to do with that, you know, in last May. Och det har att göra med att maj förra året. We adopted the most beautiful boy from China. Så adopterade vi den vackraste pojken från Kina. And if you follow me on social media, you have seen the, you know, the last 100 pictures are about him. Om du följer mig på sociala medier har du sett att de senaste 100 bilderna är på honom. And, you know, I have to confess. Och jag måste erkänna. Before we got him. Före vi fick honom. When parents are posting pictures about their children. När föräldrar lägger upp bilder på deras barn. I was like, you know, come igen, it's the same kid from all the different aspects and perspectives and, you know, sides. Så jag kom igen, det är ju samma barn från massa olika perspektiv bara. Until we got him. Tills vi fick honom. And you know, I can promise the next 10,000 pictures will be about him. Och jag kan lova att nästa 10,000 bilder kommer vara på honom. And because I'm here on the platform and you can't do anything about it. Och eftersom jag är här på scenen och du inte kan göra något åt det. I take my chance to show him to you once more. Så tar jag min möjlighet att visa honom en gång till. Because I'm so in love. För jag är så kär. So I think we have picture here of him. Vi har bilder på honom här. Isn't he cute? Är han inte gullig? I love him so much. Åh, jag älskar honom så mycket. I mean, we love with Johanna. We love him so much. Ja, Johanna, vi älskar honom så mycket. And he's a perfect gift from God. Och han är perfekt gåva från Gud. And he's the fulfillment of the desires of our heart.
hearts. Och han är verkligen uppfyllelsen av våra hjärtans önskan. And we just love him so much. Vi bara älskar honom så mycket. It's amazing how you can love someone so much. Det är otroligt hur man kan älska någon så mycket. Isn't he beautiful? Är han inte vacker? Amen. Amen. But you know, it has not been that easy. Men du vet, det har inte varit så lätt. To get here. Att komma hit. It's been a long journey and a process in our lives. Det har varit en lång resa och en process i våra liv. It has taken 12 years to come here. Det har tagit oss 12 år att komma hit. And that is something that I would like to share this morning with you. Och det är något som jag skulle vilja dela med dig den här förmiddagen. And my title is, you know, this what is in the book as well. Och min titel är samma som på boken. Restoring hope, uppliva hoppet. Uppliva hoppet. Amen. Amen. And the reason why we ended up on this journey is very simple. Och anledningen varför vi hamnade på den här resan, det är väldigt simpelt egentligen. And it has to do with that I, Willem Anister, I cannot have children. Det har att göra med att jag, Willem Anister, jag kan inte få barn. It's biologically impossible. Det är biologiskt omöjligt. And you know, we have done all the tests. Och vi har gått igenom alla tests. We have done all the tricks by the book. Vi har gjort alla olika tricks man kan försöka. And we came into the point. Och vi kom till den platsen. Where we had to accept the fact. Där vi var tvungna att acceptera faktum. That medically it is impossible for us to have biological children. Att medicinskt så är det omöjligt för oss att få biologiska barn. And when I received that information, och när jag tog emot den informationen, it was like a shock in my life. Så var det som en stor chock i mitt liv. It felt like the most cruelest punishment there is. Det kändes som det mest elaka straff man kan tänka sig. And that it has to do because I actually love children. Och det har att göra med för att jag älskar verkligen barn. I really like children. Jag tycker verkligen om barn. And normally children like me too. Och i vanliga fall brukar barn tycka om mig också. And in my whole life I've been playing and working with children in different ways. Och hela mitt liv så jag lekt med barn och hållit på med barn på olika sätt. And you know, wherever I see a bunch of random kids. Och var jag ser en grupp med små barn. After a couple of minutes they are crawling over my even me. Efter några minuter så bara klättrar de över hela mig. And we are having fun and kind of connect. Koppla med varandra. Why me? Så varför jag? I mean, I love children. Jag älskar barn. Why can't I be a father to one? Varför kan inte jag bara få vara pappa till en? I think I would be at least an average good father. Jag tror jag i alla fall skulle vara en medelmåttan bra pappa. Why me? Varför jag? And then in this journey and the process. På den här resan och den här processen. I came to the realization that I can actually accept the fact that I cannot have kids. Så kom jag till den platsen att jag kan acceptera det faktum att jag inte kan få barn. That I can live my whole life without children. Att jag kan leva hela mitt liv utan att få barn. But the most painful realization was. Men det mest smärtsamma som jag förstod, det var that I'm gonna make my wife. Att jag kommer göra så att min fru to live also without children. Kommer också behöva leva utan att få barn. And I'm a man. Och jag är en man. I want to provide. Jag vill försörja. I want to give everything I have in my power. Jag vill ge allt som jag har i min makt. But the only thing, men det enda, that my wife really wants, som min fru verkligen vill ha, the desires of her heart, det som hennes hjärta längtar efter, I can't give. Det kan inte jag ge henne. And that pain, och den smärtan, is so much deeper that I realized. Den är så mycket djupare än jag någonsin kunde förstå. And you know, och du vet, why God, why? Varför Gud, varför? And maybe some of you are in a similar place in your life today. Och kanske några av er här är i en liknande situation that idag. That it feels like there is nothing I can do. Att det känns som att det finns inget jag kan göra. I'm in my end station. Jag har kommit till slutstationen. I can't fix this or do more. Jag kan inte lösa det här eller göra någonting mer. And in this place, och på den här platsen i livet, it's very important to remember. Så det är otroligt viktigt att komma ihåg. God has not forgotten us. Att Gud har inte glömt bort oss. God has not forgotten us. Han har inte glömt bort oss. Amen. Amen. And I would like to give you three Bible verses just quickly. Jag skulle vilja ge er tre bibelord bara lite kort. And just read and remind ourselves. Och läsa och påminna oss. Isaiah 44. Isaiah 44. And verse 21. Vers 21. Remember these things, Jacob, for you, Israel, are my servant. I have made you. You are my servant, Israel. I will not forget you. Tänk på detta, Jakob, du Israel, för du är min tjänare. Jag har format dig. Du är min tjänare, Israel. Du blir inte bortglömd av mig. Amen.
Isaiah 49:15. Jesaja 49:15. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you. Kan en mor glömma sitt lilla barn, att förbarma sig över sin livsfrukt? Och även om hon skulle glömma, så glömmer jag inte dig. Luke 12:67. Lukas 12:67. Are not 5 sparrows sold for 2 pennies, yet not one of them is forgotten by God? Indeed, the very hairs of your head are all numbered. Don't be afraid. You are worth more than many sparrows. Säljs inte 5 sparvar för 2 kopparmynt, och inte en enda av dem är glömd inför Gud. Ja, till och med alla hårstrån på ert huvud är räknade. Var inte rädda. Ni är mer värda än många sparvar. Can we say hallelujah? Kan vi säga halleluja? God has not forgotten us. Gud har inte glömt bort oss. He is for us. Han är för oss. Amen. Amen. But if he has not forgotten us. Men om han inte glömt bort oss. How do we then find that hope in our hopelessness? Hur finner vi då det där hoppet i vår hopplöshet? And first of all, we need to realize that finding hope is a process or a journey. Att finna hoppet är en process eller en resa. It's a journey. Det är en resa. And my journey is different than yours. Och min resa är annorlunda från din. Even if we would suffer the same thing. Även om vi skulle genomlida samma sak. Because we are different. Eftersom vi är olika. Different backgrounds. Olika historier. We have a different journey to go. Så har vi en annan resa att gå. Amen. Amen. And the main point in this journey, och huvudpoängen i den här resan, is to allow God to help us. Det är att tillåta Gud att hjälpa oss. To find that hope that keeps our head up. Att finna det där hoppet som håller vårt huvud upp. Even if we would never receive our prayer answer. Även om vi inte skulle ta emot vårt bönesvar. Why? Varför? Because our hope is not based on the prayer answers. För att vårt hopp är inte baserat på bönesvar. Our hope is not based on the circumstances that we are living in. Vårt hopp är inte baserat på omständigheterna vi lever i. Things that we see around us. De saker vi ser runt omkring oss. Our hope is in Christ. Vårt hopp är i Kristus. Hello. Hallå. Now and Christ lives in us. Och Kristus bor i oss. So 1 + 1 = 2. That means 1 + 1 = 2. Så det betyder that we have hope in us. Att vi har hopp i oss. Because Christ is in us. För att Kristus är i oss. That means that even if the circumstances are hopeless, det betyder att även om omständigheterna är hopplösa, we can lift our head high. Så kan vi rätta på vår. And walk in full hope. Och vandra i fullständigt hopp. And that's the hope we need to find. Och det är det hoppet vi behöver finna. Otherwise we based on our hope in other, I mean the wrong thing. Annars baserar vi vårt hopp på fel saker. What did he say in Romans 8? Vad står det i Romarbrevet 8? Against all hope. När allt hopp var borta. Abraham in hope. Så hoppades Abraham. Believed. Och trodde Gud. And therefore he became father of many nations. Och därför blev han far till många nationer. And this is the picture for us. Och det här är den bilden vi behöver ha. Against all hope. När allt hopp var borta. Hopeless. Det var hopplöst. In the middle of this hopelessness. I mitten av all hopplöshet. Abraham in hope. Så hoppades Abraham. Believed. Och trodde Gud. And that's the hope we need to find. Och det är det hoppet vi behöver in finna our life. I våra liv. But it's a journey. Men det är en resa. And in that journey, och på den resan, I want to give 2 sides. Så vill jag ge 2 sidor. First of all, först och främst, there are no 3 steps formulas to victory. Så finns det inga 3-stegsformler till seger. We very easily would like to have those steps. Vi vill väldigt gärna att det ska finnas de där 3 stegen. Because we want to control the way we deal with our life and hope and prayer answer and God and ourselves. För vi vill kontrollera hur vi jobbar med våra omständigheter, vårt liv och Gud och allt möjligt. It would be so much easier. Det skulle vara så mycket enklare. 3 steps to victory. Om det fanns 3 steg till seger. 4 steps to successful life. 4 steg till framgångsrikt liv. 7 steps to perfect health. 7 steg till perfekt hälsa. 21 steps to find the right spouse. 21 steg för att hitta rätt make eller maka. And whatever. Eller vad. But there are no 3 steps formulas to victory. Men det finns inga 3-stegsformler till seger. But there is a way into victory. Men det finns en väg in i seger. And that way is different for you and me. Och den vägen är lite annorlunda för because dig och för we mig. Are different. För vi är olika. So we cannot just give a hit the people with the Bible answer. Så vi kan inte bara slå folk med bibelsvaret. Pray harder. Be hårdare, starkare. Read more Bible. Läs Bibeln mer. Believe more. Tro mer. You little faith. Du har så lite tro. Is it okay if I speak like this? Är det okej om jag säger så här?
I'm a faith preacher, it's okay. Jag är en trospredikant, det är okej. Why? Varför? If God would give us a formula, from Gud ger oss en formel, we would put our trust in the formula, not God. Så skulle vi sätta vår tilltro till formen och inte till Gud. Do you remember the story in Exodus? Kommer ni ihåg berättelsen i Andra Mosebok? When God let the Israelites out of Egypt. När Gud ledde israeliterna ut ur Egypten. And then they came to the desert and they needed water. Och de behövde vatten. And then you know they don't have water. Och de har inget vatten. Moses goes to God and asks, okay, what to do? Och Moses kommer till Gud och frågar, vad ska jag göra? And God says, hit the rock and you get water. Han säger, slå på klippan så ska du få vatten. Great. Fantastiskt. Boom, water comes. Han gjorde det och vatten kom. In Numbers 20, about 40 years later. Och 40 år senare i fjärde Mosebok 20. They have exactly identical situation. Så bara en precis identisk situation. And they come, no, we need water. Och då kommer, vi behöver vatten. Moses goes to God and asks, what to do? Och Moses kommer till Gud och säger, vad ska jag göra? And God says, speak to the rock. Och Gud säger, tala till klippan. Ah, but it worked last time also. Det funkade sist. And he goes and boom, hits the rock. Och han går och slår på klippan istället. And then God was pretty upset. Och Gud blev ganska upprörd. Why was God so hard on Moses? Varför var Gud så hård mot Moses? Because obedience and trusts are more important than formulas. För att lydnad och tilltro är viktigare än formler. God doesn't want Israelites to create a formula how to get water. Gud vill inte att israeliterna skulle skapa en formel för hur de får vatten. You need to, and we need to come to God every time. Vi måste komma till Gud varje gång. I mean, for example, till exempel, let's say I have a fever. Låt säga att jag har feber. And I pray to God. Och jag ber till Gud. And I pray like this. Och jag ber så här. God heal me. Gud hela mig. I'm instantly healed. Och boom. Och jag blir hela på en gång. Praise God. Tack Jesus. One month later I have fever again. En månad senare så har jag feber igen. What is my logical mind saying? Vad säger mitt logiska sinne? How did I pray last time? Hur bad jag sist? How did it work last time? Hur funkade det sist? God heal me. Gud hela mig. And nothing happens. Och inget händer. Maybe my hand was a little bit high. Kanske min hand var lite högre upp. And nothing happens. Och inget händer. And what do I have? I get bitter. Och vad händer? Jag blir bitter. God doesn't heal anymore. Gud helar inte längre. I did all the right things. Jag gjorde alla rätta saker. All the right steps. Alla rätta steg. Nothing happens. Och inget händer. Do you understand what I'm saying? Förstår du vad jag säger? Because it's all about the intimate relationship with him. För det handlar om den intima relationen med honom. Intimacy with God is the only formula we have. En nära relation med Gud är den enda formen vi har. To come to God. För att komma till Gud. Every time. Varje gång. Now pray harder, read be more Bible. Starkare, läs Bibeln mer. Absolutely right things. Det är bra, rätta saker. Absolutely what we should do. Absolut att vi ska göra det. But it's more important that I come to God and figure out where am I in this journey. Men det är viktigare att vi kommer till Gud och frågar, var är jag någonstans and på den här me, resan? And for me, God can say, Will, I think you should pray more. Och till mig så kan Gud säga, ja, men jag tror for att du behöver you, God be can mer. Say, maybe you should read more. Och till dig kanske han säger, du behöver läsa Bibeln mer. But we need to come into that relationship. Men vi måste komma in i den relationen. Into that intimacy with God. Inte den nära. And because Gud. Out of that intimacy, för utifrån den intimiteten, we find trust in him. Så finner vi tilltro till honom. And that's the whole point, right? Och det är hela poängen. Faith is trust in God. Tro det är att lita på Gud. Amen. Amen. Can you say amen? Kan du säga amen? I remember when we came, you know, we went to Bible school here 2003-5. Vi gick bibelskolan här 2003-2005. And then we went back to Finland. Och så åkte vi tillbaka till Finland. And then 2005 we decided that okay, now it's time to have children. Och 2005 bestämde vi okay, nu är det dags för oss att skaffa barn. And so we started to, you know, try and then, you know, every morning, every morning when I was praying, varje morgon när jag bad, I was praying like this, you know, så bara så här. God give us, you know, a healthy child. Gud, ge oss ett friskt barn. And give it quickly. Och låt det gå fort. And you know, possibly, you know. Och möjligtvis. Give twins, you know, boy and girl, so we can get everything done once. En pojke och en flicka på en gång, så vi bara får det klart på en gång. And you know, kind of now 2000, now it's September, so maybe, you know, it's good now, so summer would be a good time to, you know, deliver the baby, so it's summertime and it's easy, warm and nice. Nu är det september, så liksom där vid sommaren borde det bli bra om vi födde barnet, för det är varmt, det är trevligt, det blir bra. I had some requirements. Jag hade liksom några liksom. And then after a couple of weeks of praying, och efter några veckors bön, I felt Holy Spirit saying, så upplevde jag att den helige ande sa, Ville, Ville,
This will be the battle of your life. Det här kommer vara ditt livs kamp. And I just came out from Bible school. Och jag hade precis avslutat bibelskolan. And I tried all the possible tricks there are. Och jag försökte alla knep som finns. Binding, loosing. Jag band och jag löste. Confessing. Jag bekände. Get behind me, Satan. Kom, ställ dig bakom mig, Satan. Not from God. Det här är inte från Herren. And nothing helps. Och inget hjälper. One year goes by. Ett år går. 2 years go by. Två år går. 3, 4, 5, 6, 7 years go by. År går. And don't understand me wrong here now. I have nothing wrong with biblical principles. Det är inget fel med bibliska principer, okej? Okay? But my point is this exactly. Men min poäng är det här. God already said to me that this will be the battle of your life. Gud hade redan sagt till mig att det här kommer vara din livskamp. And I was praying and praying. Och jag bad och jag bad. Trying to fix it. Jag försökte fixa det. And you know, then after a couple of, you know, 6, 7 years. Och efter 6, 7 år. I came to a point. Så kom jag till en punkt. When I had to actually pray this prayer. Där jag behövde be den här bön. And I prayed like this. Och jag bad så här. God. Gud. Have you heard my prayer? Har du hört min bön? Do you know what I want? Vet du vad jag vill? Yes. Ja. Okay, and then my second prayer. Okay, och då var min andra bön. Do you want me to continue to remind you what I want? Vill att jag ska fortsätta påminna dig vad jag vill ha? Or is it kind of clear? Eller är det tydligt nu? Yes, it's clear. Ja, det är tydligt. Stop praying. Sluta be. Can God say stop praying? Kan Gud säga sluta be? For me at least, I don't know. Till mig så var det så i alla fall, jag vet inte med dig. And I said, stop praying, what do you mean, God? Men jag sa, sluta be, vad menar du, Gud? Yeah, but Ville, you need to understand. Ja, men Ville, du måste förstå. It's not about the hours that you repeat the sentence, I want children, I want children, I want children, that matters. Det handlar inte om timmarna då du bara repeterar, jag vill ha barn, jag vill ha barn, jag vill ha barn, jag vill ha barn. Så spelar någon roll. It's about the hours that you spend with me. Det handlar om timmarna som du spenderar med mig. Amen. Amen. Because more you spend time with me. För desto mer tid du spenderar med mig. More you get to know me. Desto mer kommer du lära känna mig. And my plans for you. Och mina planer för dig. So. And then we actually that time we were living in India already. Vid den tiden så bodde vi i Indien redan. You know, I was so stressed to fix the problem. Och jag var så stressad att bara lösa det här problemet. Then actually Ulf Ekman visited us. Och så kom Ulf och besökte oss i Indien. And he had dinner with us. Och han åt middag med oss. And then he was leaving our apartment. Och han lämnade vår lägenhet. And you know he put his clothes on and stepped out from our apartment. Så gick han ut ur lägenheten. But then he turned around. Och så vände han sig om. And he came to me and Johanna. Och han kom till mig och Johanna. Placed his hand over us. Lade sina händer på oss. And said. Och sa. He had no idea about our life. Han hade ingen aning om våra liv. Don't worry about it. Oroa dig inte om det. God will give you the desires of your heart. Gud kommer ge dig det ditt hjärta längtar efter. Don't worry about it. Oroa dig inte. And then he left. Och så gick han därifrån. And that word really got stuck in my heart. Och det ordet bara fastnade i mitt hjärta. And when that word came. Och när det ordet kom. We decided with Johanna that we don't worry about this. Så bestämde vi oss för att vi ska inte oroa oss över det här något mer. That we leave it. Vi ska bara lämna det. God had heard our prayers already. Gud har hört vår bön redan. Don't worry about it. Oroa dig inte. And I feel like there is someone that I need to say this here. Och jag tror att det today. Finns någon som jag behöver säga det här till idag. Don't worry about it. Oroa dig inte. God för has det. Not forgotten us. Gud har inte glömt bort oss. Hello. Hallå. Because faith is trust in God. För tro det är att lita på Gud. And trust is to rest in God. Och att lita det är att vila. Otherwise it's not trust. Annars är det inte att lita. You know, trons vila. You know this resting faith. Ja, trons vila. I mean, I can rest in him. Jag kan vila i honom. So don't worry about it. Så oroa dig inte för det. Amen. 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 So finding hope is a journey. Så att finna hoppet, det är en resa. And there are no 3 steps to victory. Och det finns inga 3 steg till segerformler. Second side of our journey is. Och den andra sidan utav vår resa. To understand that the journey itself is as important to God as the result. Det är att förstå att resan är lika viktig för Gud som resultatet. You know, like I
said, I am a fixer. Som jag sa, jag är en sån här som löser problem. If I think, you know, what is my calling, om jag tänker, vad är min kallelse, my personality, eller the gifts that I have, eller begåvning som jag har, if I would have to summarize it in one sentence, om jag skulle sammanfatta det i en mening, I would say, I'm a fixer. Jag skulle säga, jag löser problem. You know, I like to fix stuff. Jag gillar att fixa saker. I don't know anything about anything. Jag vet inte något om någonting. And now I say this in a very humble Finnish way. Och nu säger jag det på ett väldigt ödmjukt finskt sätt. But I'm pretty good at stuff. Men jag är ganska bra på saker. Did you hear the humbleness here? Hörde du ödmjukheten här? But I'm pretty confident. Men jag är ganska bra självförtroende. You know, step into stuff that I don't know about. Jag går in i saker som jag inte vet något som är galet. And somehow half of the things are fixed. Och på något sätt så fixas hälften av sakerna. And then God will take care of the rest. Och så tar Gud hand om resten. And then I go into a new problem. Och så går jag in i ett nytt problem. And it's a perfect description of a missionary. Och det är en perfekt beskrivning av en missionär. That you know nothing about anything. Att du vet ingenting om någonting. But anyhow you're willing to do whatever is needed. Men på något sätt så är du villig bara att göra vad. And it becomes pretty good. Och i slutändan så blir det väldigt because bra. God is there somehow Gud är där along på något the sätt, way. Där på resan. And but the problem with being a little bit confident. Men problemet när man är lite självsäker. Is that you cannot trust yourself. Att du kanske förtröstar på dig själv. And I had to come into a place in my life. Och jag behövde komma till en plats i mitt liv. That I just can't fix this. Det jag bara insåg, jag kan inte lösa det här. There is nothing in my power. Det finns inget i min makt. That I can make it work. Som kan göra så att det här löser sig. Så att jag kan fixa problemet. And I realize. Och jag insåg. That maybe the journey to get here was also pretty important. Att kanske resan att komma hit kanske också var ganska viktig. So the journey itself is also very important to God. Resan i sig själv är också väldigt viktig för Gud. And we need to realize where we are in this journey. Och vi måste inse var någonstans vi not är to på be den här afraid resan. Of it. Inte för att vara rädda för. Not to, I want my answer now. Inte för att säga jag vill ha mitt svar nu. It's better to ask, okay God, what can I learn now? Det är bättre att fråga Gud, vad kan jag lära mig nu? Why am I here? Varför är now, jag här? I believe that God wants to give you the result. Jag absolutely 1000%. Jag tror att Gud vill ge dig resultatet. Absolut 1000%. But sometimes God wants to fix other things in our life as well. Men ibland så vill Gud fixa andra saker i våra liv också. Ville, I love you so much. Ville, jag älskar dig så mycket. That I want to fix a couple of other things here as well. Att jag vill fixa några andra saker along här också. The way. Längs med vägen. Just trust me. Bara lita på mig. Trust me in this. Lita på mig i det här. Nej, Gud, jag vill inte. No, God, I don't want to. Yeah, but just there, you don't have a chance. Men du har ingen möjlighet. And that's kind of the best place to be, that there is nothing you can do about it. Och det är den bästa platsen du kan vara på, där det inte finns något du kan göra åt saken. Amen. Amen. And God can lead us. Och Gud kan leda oss. Hallelujah. Hallelujah. But now when we are talking about, you know, things, you know, learning things in the storm or struggles in our life. Men nu när vi talar om att lära oss saker i stormen eller i svårigheten i våra liv. I just want to emphasize certain things. Så vi vill bara betona några saker. First of all, först och främst, God doesn't need us to have storms in our lives in order to teach us things. Gud behöver inte att vi ska ha stormar i våra liv för att han ska kunna lära oss någonting. God is almighty. Gud är allsmäktig. And not bound to our conditions. Och inte bunden till våra omständigheter. Amen. Amen. So God is not torturing us with hopelessness and pain. Så Gud torterar inte oss med hopplöshet eller smärta. Trying to bring something good out of us. För att försöka få något bra att komma ut ur oss. But as we live in this sinful fallen world. Men när vi lever i denna syndiga och fallna värld. Storms will occur in our lives. Så kommer vi att stöta på stormar i våra liv. And sometimes God allows those things to come. Och ibland tillåter Gud dessa att komma. But listen to this. Men lyssna på detta. But even in the worst tragedies. Men även i de värsta tragedierna. God can bring out something good. Så kan Gud föra fram någonting gott. But that doesn't mean that God makes bad things. Good. Men det betyder inte att Gud gör så att dåliga saker but blir bra. Means that despite the bad thing, men det betyder att trots detta dåliga he can bring out something good. Så kan han föra fram någonting gott. Amen. Amen. In Romans 8:28 it says. I Romarbrevet 8:28 så står det. But we know that in all things. Vi vet att i allt. All things. Allt. The good and the bad and the ugly. Det goda, det dåliga och det fula. In all things. I allt. God works for the good
of those who love and trust him. Samverkar till det bästa för de som älskar Gud och som litar på honom. Halleluja. Halleluja. Kom igen nu, livet. Kom igen, om det är bara en gång ni säger halleluja, det är här och nu det gäller nu. Kom igen. Halleluja. Amen. Praise God. So first of all, först och främst, finding hope is a journey. Att finna hopp är en resa. Now secondly, det andra jag vill säga. Maybe it's, is it second? Yeah. Eller, ja, secondly, ja. I need to have balance in this journey. Och det andra är att jag behöver ha balans på denna resa. And that's also the purpose of the journey, that God brings balance into our lives. Och det är också ett syfte med resan, att Gud för in balans i våra liv. In 1 Corinthians 13:13 it says. I första Korinthierbrevet 13:13 så står det. And now these three remains: faith, hope and love. Så består nu tro, hopp och kärlek. But the greatest of these is love. Dessa tre och störst av dem är kärleken. I believe that God wants to bring balance in faith, hope and love in our lives. Jag tror att Gud vill ge balans till tro, hopp och kärlek. Because depending on our backgrounds, för att beroende på vår bakgrund, depending on the denominations, beroende på det samfund, our culture, eller den kultur, or whatever, eller vad det än må vara, we normally overemphasize one of these things. Så överbetonar vi en utav dessa. We overemphasize, and God wants to bring balance. Vi överbetonar och Gud vill ge balans. Now, for example, we can overemphasize faith. Till exempel så kan vi överbetona tro. Now, when we overemphasize faith, it becomes mechanical. När vi överbetonar tro så blir det mekaniskt. It becomes about deeds and doing. Det blir om gärningar och saker vi gör. Pray harder. Be starkare. Do more. Gör mer. Read more. Läs mer. Who are you, little faith? Vem är du som har så lite tro? Have more faith. Tro mer. And if we overemphasize faith, om vi överbetonar tro, we might feel insufficient. Så kan vi känna oss otillräckliga. Because when things goes wrong, för när saker blir fel, we might think that, oh, I didn't have enough faith. Så kan vi tänka, oh, jag hade inte tillräckligt med tro. Or I have failed. Eller jag har misslyckats. So am I trying to convince God to believe that I have faith? Försöker jag övertyga Gud att tro att jag har tro? Or do I believe in God? Eller tror jag på Gud? Am I focusing on having faith rather than focusing on the giver of faith? Fokuserar jag på att ha tro snarare än på den som ger tro? In a, this kind of atmosphere, we are desperately trying to hold on to faith. I den här sortens atmosfär så försöker vi desperat att hålla fast vid tro. But it's actually faith who should hold us. Men det är faktiskt tron som ska bära oss. Hello? Hallå. This is good stuff here, hey? Det är bra saker här. Faith is trusting God. Tro är att lita på Gud. And faith is moving according to the trust that we have in God. Och tron rör sig i enlighet med den tillit vi har till Gud. It's not squeezing it out from us. Det är att pressa ut det ur oss. Faith is a natural flow that comes. Tro är ett naturligt flöde som kommer. Out of the intimate relationship with God. Utifrån den intima relationen med Gud. When I know more. När jag vet mer. What God is and who he is and vem, what he wants. Vem Gud är, vad han vill och vad han har. Automatically I have faith for things. Så automatiskt så får jag tro för saker. We can also overemphasize love. Vi kan också överbetona kärlek. All we need is love. Det enda vi behöver är kärlek. I think we need more than just that. Jag tror vi behöver faktiskt mer än bara kärlek. Because our love is pretty selfish. För vår kärlek kan vara ganska självisk. When I sing all we need is love. När jag sjunger det enda vi behöver är kärlek. I mean that all we need is you to love me. Så menar jag det enda jag behöver är att du ska älska mig. Then my life would be pretty okay. Och då blir mitt liv ganska bra. You know, when we overemphasize love, när vi överbetonar kärlek, very easily, you know, say, oh, but just love one another. Så säger vi, oh, men bara älska varandra. You know, we should just love everybody. Vi ska bara älska alla. We need to accept everything. Vi ska bara acceptera allt. Because God is love. För Gud är kärlek. Who do you think you are to tell me what I can love and what I cannot love? Vem är du att säga till mig vad jag kan älska och vem jag inte kan älska? Because it's all about love that matters. För allt handlar bara om kärlek, det är det som betyder. And if we overemphasize
love, och om vi överbetonar kärlek, our life becomes abstract. Så blir våra liv abstrakta. There is no clear goals. Det finns inga tydliga mål. Directions. Det finns ingen riktning. Borders. Inga gränser. That can help us to grow and mature. Som kan hjälpa oss att växa och mogna. Amen. Amen. You know the word love itself is a verb. Du vet kärlek, ordet att älska, det är ett verb. And that should kind of always describe the nature of it. Och det ska beskriva naturen av detta ord. It should express itself not only in words but also in action and deeds. Det ska inte bara uttrycka sig själv i ord utan också i gärning och saker vi gör. And we need to have balance in love. Och vi behöver ha en balans i kärlek. What I mean with that is that we need to have more God's love in us. Och det jag menar med det är att vi behöver ha mer av Guds kärlek i oss. Because human love, för mänsklig kärlek, which is very selfish love, den är väldigt självisk kärlek, admires and loves things that are beautiful. Den beundrar och älskar saker som är vackra. Things that are great and successful. Saker som är stora och framgångsrika. Things that are meaningful. Saker som är meningsfulla. But God's love, men Guds kärlek, on the other hand, å andra sidan, is always directed towards ones who are weak. Den riktas alltid mot de som är svaga. Ones that are small. De som är små. Ones that are poor. De som är fattiga. Sinners and nobodies. Och de som inte är någonting alls. And more we receive God's love. Och desto mer vi tar emot Guds kärlek. We start to love one another. Så börjar vi älska varandra på ett annat sätt. And you know, because without this God's love in our lives. Förutom Guds kärlek i våra liv. We become centered by our own feelings and emotions. Så blir vi fokuserade på våra egna känslor och tankar. Amen. Amen. We can also overemphasize hope. Vi kan också överbetona hopp. In a similar way. På ett liknande sätt. When we do that, när vi gör det, we become dreamers. Så blir vi drömmare. Dreamers without action. Vi drömmer utan att göra någonting. Atmosphere with lot of great plans. En atmosfär med massa fantastiska we planer. We gonna change the world. Vi ska förändra världen. Hallelujah, we will be 10,000 people. Hallelujah, vi ska vara 10,000 människor. But nothing really happens. There is no action plan. Men inget händer. Det finns ingen plan för vad vi ska göra. And we might get tired and frustrated. Och vi kan bli trötta och frustrerade. If there is no reality. Om det inte finns någon verklighet. I wish I would be a millionaire. Och jag önskar vara miljonär. But I will never give. Men jag kommer aldrig ge. I wish I would be a millionaire. Och jag önskar vara miljonär. But I will never work. Men jag kommer aldrig arbeta. We become dreamers. Vi blir drömmare. You know, can I tell you a story? Kan jag få berätta en? You know, sometimes dreaming is, I mean, can happen actually. Ibland så kan drömmar gå i fullbordan. This is a very nice story. Det här är en väldigt bra story. But I actually don't like this story. Men jag gillar inte den här berättelsen. You will soon understand why. Du kommer snart förstå varför. But you know, this story is about my grandmother. Men den här berättelsen handlar om min farmor. And yeah, farmor. Oh, my grandmother. Min farmor. And you know, my grandfather died when my father was 10. Min farfar dog när min pappa var 10. And my grandmother became a widower when she was 40. Och min farmor blev änka när hon var 40. And with four children. Med fyra barn. And you know, in a very, you know, countryside Finland, very poor background. Ute på landsbygden i Finland, väldigt fattig bakgrund. And they were really suffering financially many, many years. Och de led finansiellt under många år. And you know, I've heard stories from my dad how he went to bed with hunger many evenings. Och jag har hört berättelser från min pappa om hur de gick och la sig hungriga flera. And then my grandmother was praying. Och min farmor, hon bad. And she's a very strong prayer woman. Hon är en stark bönekvinna. She has seen angels and demons and God and Jesus. Very, very strong prayer woman. Och väldigt stark bönekvinna. And then she was praying like this. Så bad hon så här. God, I'm really suffering here. Gud, jag lider verkligen här. Help me financially. Hjälp mig finansiellt. And then she went to sleep. Och så gick hon och la sig. An angel came to her in the middle of the night. Och en ängel kom till henne mitt i natten. And gave her 7 numbers. Och gav henne 7 siffror. And she woke up. Och hon vaknade. She wrote those numbers down on a paper. Och hon skrev ner de här siffrorna på papper. And went back to sleep. Och så gick hon och la sig igen. And then in the morning she woke up. Och på morgonen när hon vaknade. And she started to wonder, what are these 7 numbers for? Så började hon, vad är de här 7 numren till? And you know, in Finland the lottery system has 7 numbers. Och i Finland så har lotterisystemet, det är 7 siffror. And the lottery is always on Saturdays. And this happened on Thursday, Friday night. So on Friday she was wondering, what are these? Och lotteriet är alltid på lördag. Och det här hände natten till fredag. Maybe, och hon undrar, vad är det här? Maybe it's a lottery number. Kanske det är ett lotterinummer. But then she
is a typical Finn. Men så är hon en typisk finsk. And she started to, you know, think like this. Och hon började tänka så här. Yeah, but if I win, men om jag vinner, I get a lot of money. Så får jag massor med pengar. I become super rich. Jag blir superrik. But I don't want to become that rich. Men jag vill inte bli så rik. Because then suddenly all the neighbors will start to come. För då helt plötsligt kommer alla grannar börja komma. And you know, they will start to ask money. Och då kommer börja fråga efter pengar. And then you know, this money becomes an issue between me and my own relatives and friends. Och så blir de här pengarna liksom en fråga mellan mig och mina släktingar. I mean, how can I go and have lunch the next day and everybody's like, okay, I hope she's paying. Och hur ska jag gå och ha lunch då? Alla tänker bara, jag hoppas hon betalar. She's the one with money. Det är hon som har pengar. And you know, it becomes in between us. Och det blir liksom jobbigt mellan oss. And what about, you know, how to divide the inheritance? Och hur ska man dela upp arvet sen? And she was, you know, like, it's gonna be so hard. Och det blir så svårt. And this is the part that I kind of don't like the story. Och det här är delen av berättelsen som jag inte gillar då. She did not do the lottery. Hon var inte med i det lotteriet. And then on Saturday morning, och sen på lördag morgon, eller sen på lördag kväll, there is the lottery on TV. Så är det lotteriet på TV. Ding ding ding, boom, first number, second, ding ding ding, första numret, andra numret. She had all seven numbers right. Hon hade alla sju siffror rätt. She could have won millions of euros. Hon kunde ha vunnit miljoner euros. Why, grandmother, why? Varför, farmor, varför? Think about the grandkids. Tänk på barnbarnen. Come in. Come on. So sometimes we can be dreamers and it can happen. Så ibland kan vi vara drömmare och det kan ske. But I would say most of the time. Jag skulle mest av dessa tiden. Work hard. Så behöver man arbeta hårt. Amen. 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 So, but what is hope, very quickly? Vad är då hopp väldigt snabbt? Hope is of course leading on the promises of God. Hopp, det är att luta sig mot Guds leading löften. On God's thoughts about our future. Att luta sig mot Guds tankar about på framtiden. About God's realities and not our realities. På Guds verklighet och inte vår verklighet. Now hope is this active force for us today. Hopp är en aktiv kraft för oss idag. And you know, Bible says that faith is the substance of the things hoped for. Och Bibeln säger att tron är en substans av det vi hoppas på. So hope goes before faith. Så hoppet, det kommer före. We need tro. To have hope to have faith. Vi behöver hopp för att kunna ha tro. Now hope is based on the promises of God. Men hoppet, det baseras på Guds löften. And the promises we can find from his word. Och Guds löften kan vi finna i hans ord. And his word must be revealed to us. Och hans ord måste uppenbaras. As a revelation in our hearts. Som en uppenbarelse i våra hjärtan. What God says. Vad Gud säger. And this revelation can happen only. Och den är bara så det kan ske först. If I know him. När jag känner honom. So to have hope over there. Så för att ha hopp där borta. I come back to this point that I need to learn to know him. Så behöver jag komma tillbaka till den här platsen att jag behöver lära känna honom. With him. Den intima relationen and med honom. Out of that I can have hope. Och utifrån det så kan jag hoppas. And with hope. Faith has something to work with. Så tro något att arbeta med. And faith will take us actively into the things that we are hoping for. Och tron kommer aktivt ta oss in i det vi hoppas på. Amen. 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 And in Romans 4, i Romarbrevet 4, I already read this. Jag har redan läst det. That against all hope, där hoppet var ute. Abraham in hope believed and so became the father of many nations. Så hoppades Abraham ändå och trodde och blev far till många folk. Romans 4:18. Romarbrevet 4:18. But before this word was given, men innan det här ordet gavs, what happened? Vad var det som skedde? This is in Genesis 15. Det här är i första Mosebok 15. When angel comes to Abraham, när en ängel kommer till Abraham, to give these wonderful promises, för att ge de fantastiska löftena. To remember så måste vi minnas that Abraham is inside his tent. Att Abraham är i sitt tält. Angel is saying, come out from the tent. Och ängeln säger, kom ut ur tältet. To see the stars, för right? Att titta på stjärnorna. Angel could not say, stay in the tent. Ängeln kunde inte säga, stanna kvar i tältet. And look up. Och titta upp. What do you see? Vad ser du? I mean, it's pretty depressing. Det är ganska deprimerande. Yeah, I see the fabric. Ja, jag ser tyg. Great promise, God. Fantastiska löften, Gud. Come out! Kom ut! Sometimes in our lives, ibland i våra liv, we are stuck in the tent. Så fastnar vi i tältet. This tent represents the circumstances around us. Det här tältet representerar våra omständigheter som omger oss.
And we need to come out, dare to step out. Och vi behöver komma ut. Vi måste våga att stiga ut. So that we could see the stars. Så vi kan se stjärnorna. See the promises of God. Se Guds löften. And hope in our lives. Och hoppet i våra liv. Is the power and the force that will take us out from our tent. Det är kraften som kommer föra oss ut ur tältet. Speaks the word of God into our lives. Som talar Guds ord in i våra liv. I have promises for you, brother. Jag har löften för dig, broder. Just come out. Det är bara att komma ut. Follow me. Följ mig. Look at the stars. Se på stjärnorna. Amen. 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 So hope makes us able to look up even if we are lying on the ground. Så hoppet hjälper oss att se upp även om vi ligger ner på marken. Amen. Amen. Do you see the stars? Ser du stjärnorna? So finding hope is a journey. Att finna hopp är en resa. In this journey we need to have balance. Och på den här resan behöver vi ha balans. And God wants to bring that balance into our lives. Och Gud vill föra in den balansen i våra liv. And then thirdly, och sen det tredje we need to realize, vi behöver inse that Jesus knows your future. Att Jesus känner din framtid. This sounds so simple. Det låter så enkelt. But it is simple. Och det är simpelt. God is not complicated. Gud är inte så komplicerad. Right? Eller hur? Jesus knows our future. Jesus, han känner till vår framtid. Now, the Bible says, Bibeln säger, or describes God as omnipresent. Och beskriver Gud som allestädes närvarande. Now, omnipresent means very simply, det, att vara allestädes närvarande, that betyder God is present, att han är närvarande, all the time, hela tiden, everywhere, överallt, right now, just nu, at the same time, vid samma tillfälle. Now, nu, God is all over, han är överallt, all times. Hela tiden. Right? Eller hur? God has created time for you and me. Han har skapat tid för dig och mig. Look at me now. Se på mig nu. Here is time. Det här är tiden. God has created time for me. Ville is born here. Gud har skapat tiden för mig. Ville blir född där. And Ville dies here. Och Ville dör där. And this is my life. Och det här är mitt liv. Now, God, I'm limited with this. Jag är begränsad till detta. But God is not because he's omnipresent. Men Gud är inte för att han är omnipresent. Han är allestädes närvarande. That means that God is right now all around. Det betyder att Gud är just nu överallt. God is right now at this second. Just nu vid denna sekund. In my birth. Så är han vid min födsel. And in my death. Och vid min död. And he's here today with me. Och han är här idag med mig. That means. Det betyder that God is already in my tomorrow. Att Gud är redan i min morgondag. He's already in my tomorrow. Han är redan God i morgondag. Is already in my next year. Han är redan i mitt nästkommande år. So what to worry? Så vad ska jag oroa mig för? Hello. Hallå. What to worry? Vad ska jag oroa mig för? Jesus knows my future. Jesus känner he min framtid. He knows my tomorrow. Han vet vad min morgondag är. Only thing I need to do today. Det enda jag behöver göra idag is to say God, I trust you. Är att säga Gud, jag litar på dig. I don't know my tomorrow. Jag känner inte allt som kommer i min morgondag. But I put my trust in you. Men jag sätter min tilltro till dig. Lead me today. Led in the right idag, way. På rätta vägar. So that I enter in a right way into my tomorrow. Så att jag stiger in på ett rätt sätt i min morgondag. God knows my future. Gud, han känner min framtid. Halleluja. And that should give such a peace over our lives. Och det ska ge oss en sån frid i våra liv. And that leads us into surrender to him. Och det leder oss till att kapitulera inför honom. God, I want to surrender my life today to you. Gud, jag vill lägga ner mitt liv för dig här just nu. So that you would lead me into to tomorrow. Så att du kan leda mig in i morgondagen. Now, a true surrender, en sann kapitulation, requires a complete honesty. Kräver fullständig ärlighet. We sing songs, Lord, I surrender to you. Vi sjunger sånger om att vi kapitulerar till honom. Jag ger mitt allt till dig. Except my anger. Förutom min ilska. Except my feelings. Förutom mina känslor. Except my experiences. Förutom mina erfarenheter. But I give everything else. Men jag ger allt annat. Now, true surrender. Men att kapitulera på riktigt. Means complete honesty. Det betyder en sann ärlighet. Even with my emotions and feelings. Även mina känslor och tankar. I was angry at God. Jag var arg can på Gud. Can you be angry at God? Kan du vara arg på Gud? I don't know, I can. Jag kan vara det i alla fall.
Even if I know that it's not your fault. Även om jag vet att det inte är Guds fel. I feel that it's your fault. Så känns det som att det är ditt fel. Because you didn't do anything about it. För du gjorde inte någonting åt det. Now if I have that feeling already inside of me. Om jag har den känslan redan inuti mig. God knows everything, right? Gud, han vet allt. He already knows my feelings. Han känner redan till mina känslor. For God it doesn't make any difference if it's inside or outside. Så för Gud gör ingen skillnad om det är inuti eller utanpå. But it makes a major difference for me. Men det gör en stor skillnad för mig. When I come and I confess to God my feelings. När jag kommer till Gud och bekänner mina känslor. God, I am upset. Gud, jag är besviken. I thought that it would go like this. Jag tror att det skulle gå till så här. You could have fixed this, but you did not. Du kunde ha löst det här, men du gjorde inte det. And I just want to say, bleh! Och jag vill bara säga, bleh! And let that out. Och bara släppa ut det. Because when we do that, för när vi gör det, we stand like naked before him. Så är vi som nakna inför honom. There is nothing else, Lord. Och det finns inget annat. You know everything in my life. Allt i mitt liv. All my sins. All min synd. All my emotions. Alla mina känslor. All the desires. Alla begär. Everything I have. Allt som jag har. I just give it to you. Jag bara ger det till dig. And if you still want me. Om du fortfarande vill ha mig. Here am I. Så här är jag. Surrender to you. Jag överlämnar mig själv till dig. And do you know what happens? Och vet du vad som händer? God says wonderful. Gud säger underbart. I want to show you my grace. Jag vill visa dig min nåd. And God start to pour out his grace over our lives. Gud börjar ösa ut sin nåd över våra liv. He's a God of grace. För han är nådens Gud. He's a God of love. Han är kärlekens Gud. And he start to pour out his grace over our lives. Och han börjar ösa ut sin nåd över våra liv. And I can just say hallelujah. Och jag kan bara säga hallelujah. If you want this sinful person. Om du vill ha denna syndiga människa. You know, be my guest. Så var min gäst. Here am I, Lord. Här är jag, Herre. Use me, Lord. Använd mig, Herre. I am. Som jag är. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Tack Jesus. True surrender. Sann kapitulation. And you know, when I was praying to God in this way during these years. Och när jag bad till Gud på det här sättet under dessa år. I could feel God speaking to my heart. Så kunde jag uppleva hur Gud talade till mitt hjärta. And say, Ville, I'm already in your tomorrow. Och sa, Ville, jag är redan i din morgondag. It's gonna be pretty okay. Det kommer bli ganska bra. Just trust me. Bara lita på mig. Follow me. Följ mig. Amen. Amen. My last Bible verse is min sista bibelvers. It's in Jeremiah 29. Det är Jeremia 29:11. And it's a very known place. Och det är väldigt känt bibelställe. But it kind of summarizes my subject today. Och det sammanfattar mitt ämne här idag. Jeremiah 29 verse 11. Jeremia 29 vers 11. It says like this. Det står så här. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Now, Herren. I know. Jag vet. Now I don't know how you feel. Jag vet inte hur du känner. But when I hear God starting his sentence by saying that I know. Men när jag hör Gud säga och börja sin mening med jag vet. It's better to believe that he knows his stuff. Så är det bättre att lita på att han vet vad han pratar om. It's not like God is saying I wonder. Det är inte som att Gud säger jag undrar. You have messed up so badly. I really don't know. Och du har gjort så många misstag så jag vet inte riktigt. You know, I had a plan but now I don't know. Jag hade en plan men nu vet. I'm a little bit worried. Jag är lite oroad. What to do with these people? Vad ska jag göra med det här folk? No, when God says I know. När Gud säger jag vet. He knows. Så vet han. He knows his plans for us. Han vet sina planer för oss. And his plans are the same plans. Och hans planer är samma planer. As he had when we were even before even we were born. Så han hade redan före vi var födda. His plans are the same even before our parents were born. Hans planer var de samma redan före våra föräldrar var födda. His plans are the same before we messed it up. Hans planer var samma innan vi gjorde alla misstag. His plans were the same before we got divorced or our business went down. Hans planer var samma före vi skilde oss och före vårt företag gick i konkurs. Amen. His plans are the same. Hans planer är de samma. Before we got sick. Före blev vi sjuka. Because he knows. För han vet. The plans that he has for you and me. De planer han har för oss. Hallelujah. Halleluja. And what are those plans? Och vad är de planerna? My plans are to prosper you. Mina planer är att ni ska ha framgång. Not to harm you. Inte att ni ska skadas. Is it time, please? Är det dags, snälla? To say praise God. Att bara säga prisa Gud. Your plan is to prosper. Dina planer är framgångens planer. Your plan is to open heaven above us. Dina planer är att öppna himlen över oss. And pour out blessings over our lives. Och hälla ut välsignelse över våra liv. Kom igen nu. Come on, somebody. God is a good God.
Gud är en god Gud. His plans is to prosper you. Hans plan är fridens tankar. It's time to believe that. Det är dags att tro det. Our God is a blessing God. Vår Gud är en välsignande Gud. And his plan is to give us what? Och hans plan är att ge vad? Where's the Bible verse? Kom igen nu. Ge den. It should be up there. Den borde vara där. You know. God's plan is to give us hope. Guds plan är att ge oss hopp. And future. Och en framtid. Hope. Hope. And future. Och en framtid. God is a God of the future. Gud är en Gud, en framtidens Gud. That doesn't mean that we should not deal with our past. Det betyder inte att vi inte ska ta itu med vårt förflutna. Absolutely, we might need to, you know, fix certain things. Absolut, vi måste ta tag i vissa saker. We need to take care of certain things. Vi behöver ta hand om vissa saker. We might need to ask forgiveness of certain things. Kanske behöver be om förlåtelse för vissa saker. Absolut. Absolut. But it doesn't mean that our past att vårt förflutna will kill our future. Kommer förstöra vår framtid. Because God is a God of the future. För vår Gud är en framtidens Gud. He will take care of our past. Han kommer ta hand om vårt förflutna. But he wants you to lift up your eyes. Men han vill att du ska lyfta din blick. And find that hope and the future in him. Och finna det hoppet och den framtiden because i honom. He knows his plans for you and me. För han vet vilka planer and han har för dig. And he's a good God. Och han är en god he's Gud. A good God. Han är en god Hallelujah. Gud. Halleluja.